Tjena, ni kanske vill ha fredagsdrinkarna här en vecka. Idag ska vi göra en rödhårig jävel. Idag behöver vi Jägermeister. Vi börjar med Jägermeister. Och skuld direkt. Nej just det, förlåt. Vi börjar med isen. Jag kan bli så här översvämning. Tre drinkar i dambesök idag eller? Nej, en polare från Växjö är och hälsar på idag så han skulle ha en drink också. Häller vi lite jäget? Du behöver inte tjata direkt. En, fyra. Hällpip, är det vårt julklapp eller? Ja, det kan vara. Har du lärt dig ögonmått den fyra vid det här laget alltså? Ja, jag har gjort det. Det är fan rätt imponerande. Ganska. Ska vi se om... Sen har vi lite peach free. Är du sugen på alkohol efter förra helgen? Ja, man börjar bli. Sådär. Så är det lite tramersjuice att toppa med. Därför den heter den röd, var det jävligt. Det här som är jävligt bra om man har limonvecka eller vad det är. Ja, kan vara. Jag fick inte börja. Rött mot rött, så att säga. Ska vi ha en liten sked? Det blir det. Jag tyckte hockeygrabbarna om drinken förra veckan då? Hockeygrabbarna tyckte det inte så bra ut, men Håkan Larsson var inte så speciellt med att det var för lite vodka i drinken. Vi måste höja det där lite snabbt. Det är ständigt klagomål på drinkarna. Ja, det är ju det. Hockeyspelare är speciellt släkt, det vet jag. Det är ju så. Så! Kan man ta den? Jajamän! Fy fan! Var det gästglaset då? Ja! Går vi in och sätter oss. Ja, slår den igen. Jag känner ner slag ju. Jo. Så. Ska vi smaka av? Smutta lite. Ja, jag skriver upp lite på mitt papper här vad vi ska göra igen. Du kan väl börja. Ja, förra veckan var det Brynäs Grönfest i Eskilstuna. Vi var på plats. Hur var det? Ruskigt bra. Vem var kund på dansgolvet? Det var ju jag efter ett tag. Efter ett tag? När man hittade 400 spänn på backen, då var man ju kul. Du var nära att inte komma till festen också. Ja, det var nära en liten gunga. Men Knicksson hade ju lovat att hämta mig med traktor. Om du inte skulle komma dit? Om jag inte skulle komma dit, så det var lugnt. Men det är lite minnesluckor och skit, eller? Ja, en del minnesluckor. En blondin står och håller om på dansgolvet bland annat, som jag inte vet. Vart får man reda på allting sånt här? Vad som har hänt? Facebook. Nu kan man hitta bilder på. Kan inte efterlysa den nu om inte annat. Ja, precis. Ja, vem är tjejen då? Vem är det du håller på och håller om? Det vet jag inte. Ingen aning. Är det några ämne till? Kan vara. Vi får se. Ja, vi är lite... Hur går det limpet, Ökerfru? Det är bara en månad kvar. Blir det någon julklapp från tjejen eller? Nej, det får vi väl se om det blir i år, men... Vi har ju jullång på här i Katrineholm och då brukar det finnas mycket vi har öppnat, så att säga. Det är smart att ta efter jul, då slipper man köpa julklapparna. Ja, precis. Som jag gjorde för 2 år sedan. Gjorde du så då? Köpte present och sen, hej då! Tack för kaffet! Så då, nej, i år kör vi på annorlunda grejer. Men vem vann pingismatchen på dansgolvet då? Jag har fått svar att ni körde på lite. 1-1. 1-1? Ja. Kör man inte bäst av 3? Nej, vi körde så länge vi orkar, men det var 1-1. Mm. Linus och jag var ganska duktiga på det där, måste jag säga. Men nu, Ray och alla som är här, det är många på hemsidan som inte vet. Varför kallas du Limpo för? Det blir lite... Jag har länge undrat. Det började med så här att i mitt fotbollslag där jag spelade för när jag var 13-14 så retade de mig för Limpo Nyfiken. Och på den vägen är det. Men var det bara något de kom på, eller?
De bara kom på det och sen tyckte jag att jag fastnade för det namnet. Att, fan, limpo, det låter ganska bra. Så jag tog till mig det och började använda det mer och mer i min hotmail-adress och lite sådär. Så numera så är limpo mer, så är mer känt som limpo än vad jag känns för Linus. Ja, säger man Linus till dig, du vill inte bli kallad Linus över tid. Nej, jag tycker, jag funderar väl ärligt talat på att byta namn. Det är lite... Vem gör inte det? Nej, men det där är lite kul, för jag hade en person jag kände som också heter Linus, för övrigt en extremt jobbig person, som varit kallad limpo ett tag, men som varit skitförbannad när man sa det. Så att det är lite kontrast mot dig i det där fallet, och det är lite roligt. Men Glenn, han säger limpan, det är inte rätt va? Nej, Glenn, du säger limpan, det är helt fel. Men jag godtar den, nu är det bara för det du, så du är en legend. Men hur fan ser det ut? Börjar det ge resultat av träningen du har på med? Ja, lite börjar komma, lite börjar komma. Du får lite uppmuntrande ord på ja, kompisarna. Ja, det är roligt, det är roligt. Jag flyttar på de här, men det är okej. Så, men det blir bra. Tjejerna kommer gilla nya limpo till beachen. Ja, vi siktar på beach 2011 och då jävlar ska vi köra. Ja, du vill boka till det sanriga nu va? Ja. Till hus. Vi ska inte bo in i stan nästan. Det går inte. Ja, du vill visa upp kroppen nu ute på beachen. Ja, ja, ja. Du har Holmshallen 2010, där skiter du igen. Vad är det med? Det står det, vad fan sitter du i mysbyxor för? Det är för att... Säger han som sitter i arbetsbyxor för ja. Tvätten är... Tvättmaskinen är sönder hemma. Så det är därför jag sitter i mysbyxor. Det är inte alls bra. Nej. För jävligt. Då får du gå med tvätten här till morsan då. Ja, så då får du fixa hon den. Skaplig service. Ja, precis. Men jag är också... Men hur... Ja, apropå träning och allting. Det är sallad och det är sallad och det är sallad. Och så, vad ställen som står på Facebook, vad är det? Ja, söndag till torsdag är sallad och lite lättare middagar. Sen till helgen kör vi lite rosévin, lite drinkar, lite revinspel och pommes. Har du köpt på dig något stort vitkålshuv eller hur funkar det här? Nej, jag köper rispelsallad, det är det godaste. Det bästa? Ja. Men här står det också sportchef i hockey. Sträckmaterialare i fotboll. Du har blivit värvad. Jag blev värvad till fotbollsklubben Hävla utanför stan och det känns inspirerande och kul. Jag ska bära lite flaskor och vara med och göra grabbarna glada. Blanda en grogg kanske på festerna. Blanda en grogg på festen och se till så att humöret är på topp. Blir halvfull på avbyta bänken. Absolut. Det är kul. Kan bli. Men sportchef i hockey, det blir jag lite intresserad av. Förra veckan var det Trafensvarie som spelade hockey och vi tog oss faktiskt till en annan plats i serien. Mm. Eller i kuppen. Man såg på någon film att du stod och körde det här tecknet. Time out. Mm. Jag tänkte om det hade något. Det är precis vad jag behöver just nu. En liten time out från det här året och smälta in allting. Tänkte om du hade något med K95 att göra som jag har en... Nej för fan. Lång, om jag har en... Apropå bra hockeylag. Nej, men det är lite kul. Jag har ju en relation till den klubben om den är ganska ofrivillig. Men... Den där jäkla K95, det är Sveriges sämsta klubb. Ska jag ringa min bror kan jag argumentera lite om det. Vad säger du? Limpo slut står det här. Det står också one too many! Och jag satt ju som en smäck förra veckan som jag sa. Men inte från Lena, men från tredje på utvändigt så small det bara till. Och då var han överlägsen. Jag gillar inte stilen sista biten. Sista biten var inte så bra, men det verkade som i alla i röda studierna hade lirat eller spikat. Alltså. Så det var ett jag såg att han skulle ut när det var onsdag igen. Det känns lite tätt när han såg i sådär halvnackt ut i travet. Men jag tror Stefan Hultman har fixat till det där och det kommer bli seger på onsdag igen. Alltså. Den här veckan så är Italien på slusen i sista avdelningen. Joppe, det är inget favorit i pris. Jag tror det är dags nu igen. Karl-Erik Lindblom kör. Bra läge. Kommer att öppna vårt fram i täten. Gävle spanar i Gipersnamn. Glider med och vinner. Får vi 8 gånger. Så pass. Ja, Kalle Kråka. Kalle Kråka. Mm. Det är bara att sätta hit dem. Men vi måste ju... Har du vinnaren i gulddivisionen? Gulddivisionens final är det också. Gulddivisionens final är Maharaja. Stenklar. Det är lite fegt att ta den sån ut. Ja.
Jag var inne på det och sen så vi hade satt två raka nu, men nej, bara hade jag vinner ändå. Ska vi skåla in helgen? Vi glömde en sak. Ja. Det går ju riktigt bra för Ulf Stenströmmen just nu. Den måste du passa på att hylla. Hade han följt månadens tränare så hade han definitivt varit en av dem som kunde ta igen den. Är det så? Ja. Han vinner ju lopp i 40 minuter. Är det något som du kanske skulle börja med på bloggen? Att du utser månadens tränare kanske? Kanske. Men när du tänker på något som är riktigt bra, då tänker jag tvärtom. Då tänker jag något som är riktigt dåligt. Då tänker jag delmästa. Ja, där är i alla fall kass. Hur mycket har du kvar? Där är ju sämre Micke Njuring. Jag har ju 0 kronor kvar. Det är bara att höra tävlingen, eller? Ja. Mitt kort ligger på att Mohamed Mallah tar hem det där. Kanske. I alla fall han tar ju inte hem hela tävlingen. Han har ju 86 000 och så vidare. Men tipsexpertsligan, den tar Mallah hem. Garanterat. Finns det ingen som slår han där. Alltså, är du polarmannen? Ja. Nu säger vi skål och ha en grym drugg i helg. Ja. Hej. Skål. Ciao.